I den här uppgiften så ska jag visa att x är lika med b i kvadrat minus a i kvadrat dividerat med b. Så. Och för att kunna lösa den här uppgiften så tar jag och tittar på den här längden. Som är alltså den kortaste sidan i den stora triangeln här. Samtidigt som det är den längsta sidan, alltså hypotenusan, i den lilla triangeln som finns här. Den här vinkeln är 90 grader. Det betyder att den vinkeln här inne är 90 grader. Där har jag en vinkel som är 90 grader. Den här vinkeln finns med både i den stora och i den lilla triangeln. Alltså är den stora triangeln här och den lilla triangeln där likformiga med varandra. För att kunna ta mig vidare så börjar jag med att räkna på Pythagoras sats. Och jag sätter upp Pythagoras sats. Och Pythagoras sats, det är ju den ena kateten i kvadrat, alltså a i kvadrat, plus den andra kateten i kvadrat, alltså c i kvadrat. Och det är detsamma som hypotenusan. Och då är hela längden här b i kvadrat. Sådär. Jag tar och bryter ut c. Så då får jag att c i kvadrat är lika med b i kvadrat minus a i kvadrat. Jag behöver nämligen c i kvadrat lite senare. Sen tittar jag på satsen om likformighet. Och då tittar jag på den minsta sidan i den här triangeln. Och den har ju beteckningen x. Så sen skriver jag då sats om satsen om likformighet, så att längden på den sidan förhåller sig till den minsta sidan i den stora triangeln, alltså c. På samma sätt som den längsta sidan i den lilla triangeln, som är c, förhåller sig till den längsta sidan i den stora triangeln, som är b. Och nu bryter jag ut x-et. Det vill säga jag multiplicerar med c på båda sidor. Så då får jag att x är detsamma som c i kvadrat dividerat med b. Sådär. Och nu visste jag ju det att c i kvadrat är detsamma som b i kvadrat minus a i kvadrat. Så då substituerar jag c i kvadrat med det där då. Så får jag att x är lika med b i kvadrat minus a i kvadrat dividerat med b. Och det var ju det jag skulle visa. Så vilket skulle visas? Så.